jag se en tidning. Senaste nytt från slottet. Silvia är med barn. Silvia är med barn. Då kom jag att tänka på Knugens skuk. Ja, Knugens skuk. Knugens skuk. Alla vill vi se Knugens skuk. Veta hur den är. Knugens skuk. Alla vill vi se Knugens skuk. Veta hur den är. Knugens skuk. Alla vill vi se Knugens skuk. Såg jag det var kungen.